Sveriges bagare och konditorer har fått den stora äran att baka bröllopstårtan till prins Carl Philip och prinsessan Sofias kommande bröllop. Hur bröllopstårtan kommer se ut och smaka är en välbevarad hemlighet fram till bröllopsdagen som är den 13 juni. Vid min sida står de som Sveriges bagare och konditorer har givit uppdraget att skapa denna kreation. Det är Frida Lejon, Fredrik Borgskog och Mattias Ljungberg, samtliga från konditorlandslaget 2015. Genom åren har många storslagna bröllop, inte bara de kungliga, bjudit på spektakulära tårtor. Men tårtor och bakverk har ju inte alltid bara varit en bröllopsföreteelse i första hand, utan det har varit en viktig del av varje lyckad fest. Hur kommer det sig att tårtan numera är ett sånt självklart inslag på bröllopsfesten? Ja, vi ska titta närmare på historien bakom bröllopstårtan. Traditionen med bakverk som en del av bröllopet uppkom redan under romersk tid. Då ansågs nämligen bröd bringa lycka. Bröllopsgästerna kom i gåvor i form av runda brödkakor till festen. Kakorna staplades ovanpå varann som en pyramid ungefär. Och fröet till den moderna bröllopstårtan var sått. Ja, här framför mig ligger två såna här typiska antika brödkakor. Och Mattias, vad innehöll de här egentligen då? Hur åt man dem? Ja, själva bröden var inte söta, utan det var att man stoppade i fikon och honung för att få fram sötman i brödet. Sen smorde man in dem i ister som senare byttes ut mot socker. Ister, det låter ju gott. Mm. Nästa kapitel i bröllopstårtans historia tar oss till 1600-talet. Nu utvecklas bakugnarna och de nya ugnarna skapar också nya rätter. Det var på 1600-talet som yrket började kallas just konditor. Ordet konditor kommer från att krydda och sätta smak. De bakade inte bara kakor och tårtor och sånt där, utan de smaksatte mat i allmänhet. För hörni, pajen, det blir 1600-talets favoritbröllopsmat. Fredrik, ni har bakat en sån här paj. Ja, till exempel så kunde den se ut så här, men så som de serverar ofta på bröllop så var det att man käkar den till huvudet och till dessert. Till exempel vissa gånger så skojar de till med att de gjorde en köttpaj, fast den såg ut som en fisk. Ah, det är 1600-talets humor. Ja, det kan man säga. Tårtan är ändå inte riktigt född. Man bakar mycket sockerkakor på eftervärme eftersom att på 1600-talet var ju veden en lyx. Någonting som slog igenom i hovet under 1700-talet var spettekakan. Någonting som garanterat var en favorit hos kung Adolf Fredrik. Han som gjorde sig känd för att dö av slag efter överkonsumtion av semlor. Det var tyska bagare som införde den här sockerbomben i den kungliga huvudstaden. Och alltså inte en skånsk företeelse som många kanske tror. Här har vi nu en klassisk spettekaka. Frida, vad krävdes av 1700-talets konditorer för att skapa dessa tyska sockerchockar? Det krävdes många ägg och massor med socker, vilket var en lyxvara på den tiden, så det var väldigt, väldigt exklusivt. Aha, så det här är en riktig lyxkaka alltså? Det är det. Tårtan börjar hitta sin form under 1800-talet utan för att för den delen skull förknippas med just bröllop. Utvecklingen går framåt med stormsteg och vedspisen där alltså värmen kan regleras. Det blir revolutionerande och ugnsbakning blir en ny tillagningsform. Även bakformar utvecklas ordentligt och tar bakverken till nya höjder. De stora lyxiga hotellen som Hotell Rydberg och Grand Hotel i Stockholm ser dagens ljus. Och det blir modernt att ha en tysk eller fransk konditor på plats. Det är även den här tiden som man börjar uppkalla bakverk efter kända personer som Gustav II Adolf, Oscar II, Sara Bernard för att nämna några. Att de flesta av de här kändisarna inte hade möjlighet att smaka på sina bakverk, ja, det är en helt annan femma. Det är först på 1900-talet som dagens bröllopstårta gör entré och det är en engelsk och amerikansk företeelse. De allra mest pompösa skapelserna, de kommer förstås från USA, men krokanen är ett bakverk som förknippas med just bröllop och fest. Ja, här ser vi en krokan som liknar den som serverades vid kung Carl den 16 Gustav och Silvias bröllop. Berätta Mattias, vad är egentligen en krokan? Ja, själva ordet krokan härstammar från det franska ordet croquant som betyder bakverk som krasar i munnen.
Och då är det finhackad mandel eller hasselnötter som man blandar med brynt socker som ger den här lite knäckiga känslan i bakverket. Det var Dag Öster på Operakällan som tillverkade kungen och Silvias bröllopskrokan. Och den innehöll 160 stycken marsipanrosor. Vilken bukett! Den senaste bröllopstårta som bakades åt kungahuset i Sverige var 2010 då kronprinsessan Victoria och prins Daniel gifte sig. Sveriges bagare och konditorer gav då en 3,3 meter hög tårta som gåva till kronprinsessparet. Låt oss lämna de kungliga salongerna för ett tag och titta på hur det ser ut i USA. Den här skapelsen är en miniatyrkopia av en tårta som serverades vid ett av Kim Kardashians bröllop. Med tiden har många gått ifrån det supertraditionella till att våga ta ut svängarna lite mer. Frida, berätta, vad är det här för någonting? Här ser vi en miniatyr av George Clooney och Amal Alamuddins Art Deco-tårta från deras bröllop 2014. Fyra våningar hög och sen är det som kuber på varje våning. Designad så att det skulle passa in med inredningen i rummet. Den är skitsnygg. Jättefin. Och denna lilla historialektion tar oss fram till vår egen tid. Och framför allt då till den 13 juni då prins Carl Philip gifter sig med sin Sofia. Och hur den tårtan kommer att se ut och smaka, ja det kan jag bara spekulera i. Men jag har ju hjälp i min spekulation här. Får jag några ledtrådar kanske? Nej, inte det. Nej, jag kunde väl tro det.